Okej, okay. Det finns ju inga Det andra. tyckte jag. Jaha, men vänta, den här... Det kanske är den här roboten som stänger. Ja, kan jag göra det? Pappa? Den här roboten gjorde så att jag buggade fast här. Oj, du är i väggen. Så. Men jag ser bara din arm bara. Ah, fan. Vänta lite. Ja, jag kutar runt här. Jag är som en helt... Ah! Nu ramlar du ner. Ja, jag är typ... Vänta då, så ser jag slänga ut en... jag är som en egen värld här. Jag kutar runt. Vänta lite, så ska jag slänga. Spring så mycket, för kanske buggar när jag dör. Ja. Jag var jättenära att jag dog, för jag ramlar ner i... Som är... Så, jag är ju på själva utomhusmarken nu, men det är ändå en egen värld. Så. Konstigt. Har du satt ut en field radio? Ja. Jag ska se om jag hittar igen den. Där. Jag måste nästan skicka den där bilden, så får se. Är foten där du stod där inne? Fast travel. Ja, så ska jag spara det videoklippet, så ska du få se. Mm, om jag gör det, lägg upp det på